Jag tror att det är jätteviktigt för kvinnor att återerövra sina kroppar, eller att vi kvinnor återerövra våra kroppar och våran förmåga till orgasm. Så min bok Kvinnans Tao är verkligen ett försök att bidra till att både kunskapen om kvinnans sexualitet, om hennes anatomi, erotiska zoner och ejakulation, och att ge verktyg för kvinnor att träna sig på att återknyta kontakter med sina kroppar. Så att vi verkligen kan landa i full acceptans med att vi är helt okej som vi är. Tänk vilken avslappning och vilken attraktionskraft det är att landa i sin egen kropp och verkligen vara helt okej med att man är precis perfekt som man är själv.